Hejsan allihopa, välkomna tillbaka. Det är torsdag och inte vilken torsdag som helst utan skärtorsdagen, så vi har alla börjat gå in i lite påskmode. Och om vi inte har det så hoppas jag att vi kommer göra det efter den här videon. I dagens späckade avsnitt så har vi mängder med roliga prylar att önska sig av påskharen. Denna vecka kikar vi alltså på följande: Netgears Arlo Pro 2 och Arlo Baby, spelet Ni no Kuni 2 Revenant Kingdom, spelet Sea of Thieves, spelet Kirby Star Allies, ett snabbtips, veckans filmtips och Senses påsktävling. Men vi börjar avsnittet och detta påskspecial med en unboxing av Netgears Arlo Pro 2. Amerikanska Netgear är ju kända för att göra väldigt tekniskt avancerade och moderna och faktiskt ofta välpresterande prylar. Vi har testat många Netgear-saker på Senses och vi har hyllat flera av dem. Ni som är nyfikna kan ju gå in, det finns såklart länkar i beskrivningen som vanligt, och läsa mer där. Netgears allra starkaste sida är just det som jag precis nämnde. Vad de inte är så bra på ibland är det här med mjukvara. Och vi ska väl se hur de har lyckats den här gången med just den biten. Deras kameraövervakningssystem heter som sagt Arlo och det är en av marknadens absolut mest populära kameraövervakningssystem för hemmabruk. Den här versionen, Arlo Pro 2, är då en trådlös kamera. Just det här paketet kommer med två trådlösa kameror, men det finns också med bara en. Och denna gång så får man 1080p full HD-video när kamerorna filmar, så att det är lite högre upplösning än sist. Och dessutom så är kamerorna både inomhus- och utomhuskameror och de sätts fast med en otroligt smart magnet som jag ska visa er alldeles strax. Arlos system är överlag väldigt smidigt och väldigt snyggt skulle jag säga. Om jag bara kan få upp den här förpackningen så... Själva övervakningskameran då ser ut så här. Den är liten och smidig och väger inte särskilt mycket. Öppnar man här i bak så sitter det här laddningsbara batteriet som kommer färdigladdat från fabrik, vilket är väldigt smart, så att det inte första du behöver göra är att sätta dig och ladda dina grejer. Och kameran kan givetvis även drivas på el som du kopplar in här i bak. Arlo Pro 2 är ett väldigt snyggt och väldigt smidigt system överlag. Det är enkelt att installera, typ. Jag återkommer till det alldeles strax. Och det finns en bra app som du kan ta ner till Android eller iOS. Jag sa att magnetinstallationen och själva upphängningen av kamerorna var väldigt snygg och smidig. Och den tänker jag visa här nu. Den ser inte mycket ut för världen. Men ja, den är briljant i sin enkelhet kan man säga. Man sätter en skruv med en plugg då förslagsvis. Lite beroende på vad du kommer att fästa den på. Och sen så är det så att det finns en stark magnet här i kameran som fäster så. Och då kan ni titta... Man sitter i väggen och man kan vrida den här leden för att vrida kameran precis så som man vill ha den. Man kan även köra den upp och ner och då vända bilden i själva appen. Det här tycker jag var ett jättebra sätt och det gör att kameran blir väldigt mångsidig. Du kan även installera den i taket eller var du nu har tänkt dig att ha den. Bilden som man får är klockren i 1080p. Den är verkligen knivskarp, färgerna är bra, detaljerna är jättebra. Och du kan även zooma i bilden, vilket ju kan vara användbart. Kamerorna i sig sen är ganska pigga. De ligger kanske efter med en 2-3 sekunders lagg och de plockar upp både ljud och rörelse då givetvis. Och du kan även ställa in hur känsliga de kan vara, hur känsliga de ska vara ska jag säga. Och om du till exempel vill ha särskilda områden då som du vill bevaka särskilt noga så att den inte reagerar på varje person eller varje fågel som flyger förbi. Det finns en basstation som ingår till det här systemet som ser ut så här. Och den är alltså då som ett litet modem skulle man kunna säga. Här kopplar man in internetanslutningen och sen finns det två USB-portar så att du kan spela in på ett USB-minne eller på en disk. Och själva det här systemet har också ett inbyggt larm. Och ja, det påstås vara 100 decibel och jag har ju testat det här på kontoret och jag kan säga att det kommer inte ge någon skrämselhicka direkt. Men det är ett helt okej substitut för att då istället betala ett liksom... industriellt larm som är mycket, mycket dyrare. Så det är bra att det finns, men som sagt, användningen kanske är inte så stor som man tänker sig från början. Vad som är riktigt bra med Arlo Pro tycker jag, det är att det krävs ingen extra utrustning och det krävs heller inget månadsabonnemang för att få det här att lira. När du kör paketet så kan du välja den enklaste prenumerationen och den är gratis och då kan du alltså ha 5 enheter som spelas in upp i molnet på Netgears eget moln. Då kan du titta på filmerna och då ligger de också säkert så att om en eventuellt elak inbrottstjuv skulle ta sig in och försöka paja kamerorna och inspelningsplatsen så finns de ändå uppe i molnet och då är det inte mycket att göra. Kamerorna är IP56-klassade så de ska klara både regn och snö, kyla och värme så att du kan ha dem utomhus året runt. Och ja, nu har ju äntligen våren börjat komma så att jag har inte haft... Jo men, jo, jag tror det faktiskt. Du tror inte det? Snöade i morse. Ja, i och för sig.
igen. Vi måste ju vara positiva. Det var det positiva. Exakt. Men sen var det fint på eftermiddagen. Då var det faktiskt nästan soligt. Ja, men i alla fall så att vi får återkomma hur det går när vintern kommer tillbaka. Men det är om ett väldigt långt tag, hoppas vi. Kanske imorgon redan. Batterierna håller väldigt länge. Jag har inte behövt ladda dem ännu och de har kanske gått. Nu är kameran inte igång dygnet runt, men det är bara en ren chansning. Så jag tänker inte säga hur länge batterierna håller. Men i alla fall fullgod prestanda på batterierna. Om vi ska prata lite om nackdelarna med Arlo Pro så finns det två stycken saker som jag har ett problem med. Det första det är att tyvärr är systemet inte så enkelt som det borde vara. Netgear har superbra dokumentation som verkar vara väldigt enkel att följa. Och det ska bara vara att trycka synk på kameran och synk på enheten och så ska de para sig. I teorin. Men i praktiken så tog det timmar för oss att få det att funka. Det här kommer vi till lite av mitt problem med Netgear som jag har upplevt med några av deras produkter. Inte alla ska jag säga, men några. Och det har att göra med mjukvara. I manualen står det att om man har problem med att synka kamerorna så ska man prova med att nollställa allting, ta ut batteriet och prova igen upp till 6 gånger. Sen kan man ringa Netgear support. Nu har jag viss erfarenhet av teknik och jag kan säga så här att funkar det inte efter 2 gånger så skulle jag inte fortsätta göra det 4 gånger till. Det är bara slöseri med tid. Så jag ringde faktiskt supporten och tillsammans kom vi fram till en lösning. Och lösningen var att jag var tvungen att flytta hela systemet till ett annat rum eftersom vi fick interferens. Och det lustiga är att jag använder ihop här på kontoret med Netgears egen Nighthawk. Som är en fantastisk router, men det är deras egen produkt. Och som sagt, det blir interferens. Men när jag började kolla på tekniken, varför det sker, så är det för att Arlon går på 2,4 GHz. Och som ni kommer ihåg från Lifehacks-avsnittet så är 2,4 GHz inte något favoritnätverk för Wi-Fi. Det finns väldigt mycket nätverk, det är väldigt mycket interferens och det blir såna här tekniska problem helt i onödan. För en sån här high-end-pryl som jag ändå tycker att det här är, så vill jag faktiskt se 5 GHz i nästa version. Och det finns ett litet smolk i bägaren till. Och det här är inte ett jätteproblem, men det är klart att smakar det, och det gör det verkligen, för det är ett bra system, det är en väldigt bra app, det är lätt att sätta upp regler, det är lätt att använda. Men som sagt, smakar det så kostar det. Det här systemet går på närmare 6000 kronor och det gör det till ett av de dyrare systemen som finns där ute. Jag tycker också det är ett av de bättre, ska jag säga. Men om du kan tänka dig att bara köra 720p, som ändå är hyfsat bra upplösning, så kan du faktiskt satsa på föregångaren av Arlo som då kör just 720p men kostar 2000 kronor mindre. Det kostar som sagt att ligga på topp och hade vi bara sluppit synkstrulet och fått 5 GHz och dessutom kanske en något lägre prislapp, då hade toppbetyg varit givet. Netgear Arlo Baby måste ju vara den absolut sötaste babymonitorn på denna sida BB-8 i nya Star Wars-filmen. Eller vad tycker du, Henrik? Ja, men absolut. Alltså, jag skulle vilja ha en babykamera som såg ut som BB-8. Ja. Det var nice. Men jag tycker den här är faktiskt nästan där. Du ska få se. Arlo Baby ser ut så här. Det är en ganska så rejäl kamera som ni kan se. Alltså, min lilla dotter tyckte det här var det roligaste hon hade sett. Och om det inte är ett bra betyg, då vet jag inte vad det är. Så det här är en babymonitor då. Egentligen är det inte något konstigare än att det är en kamera med en led. Som man då kan sätta fast till exempel så i väggen. Ja, man har lite olika versioner. Men som ni ser så är den ju maskerad till en kanin. Och det går också att köpa hundöron och andra mysiga saker som gör bebisen glad. Den här babymonitorn har det absolut mesta du kan tänka dig i tekniska finesser. Och i teknikväg generellt. Den har en full HD 1080p-kamera och sen har den alla såna här förväntade inslag så som till exempel mörkerseende, vaggvisor som är inbyggda, tvåvägs mic och ett HomeKit-anslutning bland annat. Arlo Baby är föredömligt enkel att installera. Faktiskt precis så enkel som det står i manualen och det var fantastiskt. Den innehåller som sagt de flesta bekvämligheter du kan tänka dig. Det finns till och med en funktion att skicka ljud strömmande till din telefon medan den är låst. Så att det är verkligen en monitor i sin rätta bemärkelse. En av nymodigheterna som jag inte har sett förut är att den även har en luftkvalitetsmätare. Du har verkligen koll på allting med den här lilla produkten. Den funkar som sagt direkt och utan strul. Det var inga problem att synkronisera. Och det kan bero på att den här produkten har 5 GHz. You got it.
5 GHz och 2,4 GHz. Och tack, då funkar det direkt och det är så jäkla mycket bättre. Man säger jäkla. Ja, jäkla kan vi säga. Det är det, tror jag. Okej, okay, det är påsk och så. Okay. Jäkla. Jäkla. Jäklar. Inte jäkla, det går inte. Det känns fel bara. Nej, fuck. Men vad heter det? Fracket. Fracket. Förlåt, vi pratar om babymonitorer, vi ska inte svära. Nej. Som sagt, den här lilla produkten stöder även HomeKit och det är extra användbart eftersom då kan du samla alla dina smarta prylar i en enda app och bland annat styra lampor och andra smartenheter ihop med din babymonitor. I Arlo Baby finns det ett inbyggt batteri som du då laddar med en micro-USB som då ingår givetvis. Och sen så kan du flytta runt kameran så som du behagar. Batteritiden är runt 10-15 timmar om den går kontinuerligt. Och det är såklart superpraktiskt eftersom vissa bebisar gillar bland annat att sova på balkongen i sina barnvagnar. Och då kan det vara skönt att ställa ut den och även ha koll där ute. Så att, och en annan liten finess är att Arlo Baby funkar utan hubb, så du behöver inte äga Arlo Pro 2-systemet, men du kan koppla ihop det med det om du vill. Samtidigt så är det också så att du har funktioner i den här kameran, så som till exempel en nattlampa, vilket kan vara trevligt när du ska gå in och kolla till din bebis och slipper trampa på en legobit så du ser ut som den här hajen bredvid. Ja, det finns även ett kaleidoskop då som kan visa olika färger som gör att du kan läsa godnattsagor med lite mysig belysning och sånt där. Det är lite löp på laxen kan man säga, men det är en trevlig funktion att det finns. Nackdelar då med Arlo Baby? Ja, ska jag vara ärlig så finns det inte så många nackdelar med den här produkten. Det skulle väl möjligtvis vara priset då, som sagt. Netgear lägger sig ju inte i den absolut lägsta, utan tvärtom. Det här är marknadens troligtvis dyraste babymonitor. Den kostar nästan 2500 kronor. Finns det några nackdelar då med den här lilla produkten? Egentligen inte. Netgear har ju top of the line här verkligen vad gäller teknik och produktens kvalitet. Och då är det klart, då kostar det också därefter. Det här är en av marknadens dyraste babymonitors. Den ligger på ungefär 2500 kronor. Men samtidigt så är det också en otroligt mångsidig, väldigt enkel och tekniskt avancerad pryl. Så för mig är Arlo Baby min absolut nya favoritmonitor och ja, även om den kostar en slant så tycker jag ändå inte den är oskälig för vad den gör och vad den kan. Och den är ett måste tycker jag om du har en bebis eller om du är nära förestående att bli förälder eller om du till och med planerar att skaffa en. Som sagt, det är självklara valet för dig som vill ha den modernaste och kanske bästa babymonitorn på marknaden just nu. Ni No Kuni 2 Revenant Kingdom är en uppföljare som är väldigt efterlängtad och som har försenats i flera omgångar, men nu äntligen är här. Ettan som kom från samma studio, Level 5, hyllades ju av många som en spelbar anime som var ett av de snyggaste och kanske också bästa PlayStation 3-spelen som kom där i slutet av maskinens liv. Nu så är uppföljaren här och Studio Ghibli är inte direkt inblandade i den, men ändå finns mycket av samma textur, smak och design kvar, vilket ni kommer se här i sekvenserna. Historien i spelet är den om Evan Pettywhisker som är en liten pojke med kattöron som är kung i kungariket Ding Dong Dell. Det lät som jag precis hittade på det, men nej, det är inte jag som har kommit på det fantastiska namnet, utan det är spelskaparna. I detta kungarike så har det skett en kupp, det är råttfolket under general Mausinger som har tagit makten och det gäller för Evan att fly för sitt liv och bygga upp ett nytt kungarike som han vill att alla ska kunna leva happily ever after i. Det här är en story och en ton som vid första anblick kan verka ganska barnslig. Men likt Studio Ghibli-klassiken Spirited Away, som är en av mina favoritanimer, så är det en story man dras in i allt mer som den fortlöper. Spelet är overkligt snyggt. Om du har en PlayStation 4 Pro så får du både 4K, HDR och 60 frames per sekund. För det mesta, det dippar lite här och där. Men det är alltså larvigt hur snyggt det här är. Jag tycker att man överanvänder lite uttrycket spelbar tecknad film. Det har vi sagt typ ända sedan Commodore 64-tiden och inte 17 såg det ut som tecknad film då. Men nu är vi där, nu är detta faktiskt en spelbar tecknad film. Och sen har vi det smäktande orkestrerade soundtracket som väl är lite varierande i musikalitet. Men det är riktigt nice grädde på moset.
Spelet balanserar en del olika inslag väldigt väl, tycker jag. Det har enklare rollspelsinslag. Här finns mängder med dialog, men inte för mycket. Det finns action som sker i realtid. Och det finns också en del oväntade utmaningar, såsom ett inslag där du ska bygga den nya staden Happily Ever After. Och där sker planering då i bästa SimCity-anda. Och det är lite originellt och lite kul, tycker jag. På minussidan så finns inte jättemycket kanske att säga. Jag tycker det här är ett fantastiskt bra spel. Möjligtvis är det så att storyn och tilltalet kan kännas lite barnsligt i början och det kan skrämma bort en del spelare. Och det vore synd för att, kolla här, det är klart, det finns lite osubtila liksom råttfolket mot kattfolket och olika raser och innerst inne så, ja, men alltså ändå, det är ju en anime som är spelbar och då får man nog acceptera det här tilltalet, tror jag, för att faktiskt så ju mer du spelar, desto mer kommer du att dras in och desto faktiskt flera gånger så blir jag berörd trots namn som Ding Dong Dell som jag aldrig trodde jag skulle bli berörd av, men det gjorde jag, det blev jag. Att göra allt i spelet tar ungefär 40 timmar och ja, det är klart att i de här 40 timmarna så ingår en hel del padding, det vill säga att man nöter om lite samma sekvenser, dödar ett x antal monster för att gå upp i levels och så vidare. Och det är inget problem om du bara följer spelets pekpinnar, för då blir det en lite snabbare upplevelse. Men för oss OCD-personer som ska göra allting, så var förberedda på att det är en ganska lång resa och en lite upprepande sådan, men en väl värd resa att ta. Personligen måste jag säga att jag inte haft så här kul med ett action-rollspel sedan Final Fantasy 7 faktiskt. Jag älskar verkligen Ni no Kuni Revenant Kingdom. Jag måste rekommendera det till alla som gillar genren och till alla andra också. Jag tycker ni ska ge det en chans, för det här är verkligen ett av årets bästa spel redan i mars. Brittiska spelstudion Rare är en riktig kultstudio som hade sin storhetstid någon gång på 90-talet på Super Nintendo-eran och Nintendo 64 framförallt då. Nu är de tillbaka med buller och bång med eyepatches och träben i Sea of Thieves, som då är en multiplayer piratsimulator kan man säga till Xbox och PC. Spelet bjuder på en hel del skratt, en massa underhållning och en gnagande känsla av att man önskar att det fanns mer. Sea of Thieves känns omedelbart spelbart. Även om man inte får någon introduktion till vad det är man ska göra så förstår man ändå. Nu är det ju inte något jätteavancerat spel, men det känns ändå ganska intuitivt med de här två hjulen där man väljer sina liksom, grejer som man ska bära på och man äter banan med skal på för att få tillbaka energi, vilket totally makes sense, men hallå, det här är en piratvärld så who cares egentligen? Men ja, och du gör saker som pirater gör. Du seglar skepp, du plundrar andra pirater, du skjuter motståndare och fäktas med skelett och hittar gömda eller mindre gömda skatter. Och allt det här gör du i första persons perspektiv då, tillsammans med andra spelare, vare sig de är kända, vilket som är allra roligast, eller okända. Sea of Thieves är ett väldigt snyggt spel, kanske det bästa spelet som visar upp HDR på ett väldigt, väldigt bra sätt. Här har vi ljuseffekter som såsom dag och natt och tidig morgon, sen kväll. Och färgerna ihop med kontrasterna gör det här till en total liksom smällkaramell rent visuellt. Och har du 4K och HDR, då är det bara att gratulera, för då har du verkligen en riktig ögonfest framför dig. Som helhet så är spelet ett riktigt kul casual-spel. Det går snabbt att komma igång med, det är enkelt att förstå. Det finns inte sådär jätteavancerade uppdrag, utan du kan bara dra ihop ett gäng spelare, helst 4 stycken om det ska vara optimalt. Och bara sen sätta igång och köra skutan mot öar och plundra andra spelare. Tyvärr blir detta också problemet med Sea of Thieves. Det är det största nackdelen med spelet. Det är att det, för att vara ett ganska ambitiöst och ett fullprisspel som ändå är en AAA-titel, så känns spelet ganska ekande tomt på sina håll. Både vad det gäller tomt på människor men också tomt på saker att göra. Ja visst, man kan slåss med odöda skelett och det är väl roligt ett litet tag, och att hitta skatter är också skoj. Men efter ett par timmar så börjar det kännas som att spelet saknar mål och mening. Sea of Thieves skulle verkligen lyftas av ett kampanjläge när man får följa en story och göra uppdrag som leder en någon vart. Sen vore det fantastiskt om man kan göra i co-op, men såklart även som ensam.
Hur roligt du kommer att ha med Sea of Thieves står i direkt proportion till vem du har att spela det med. Har du ett bra gäng kompisar eller någon som du tycker är väldigt kul, så som vi hade, Henrik, när vi spelade. Ja. Vi hade ju riktigt roligt med det. Så är det ett fantastiskt bra spel. Men är du ensam så blir spelet ganska snart lite menlöst och långtråkigt, tyvärr, måste jag konstatera. Och ja, glädjen ligger väldigt mycket i att det är en multiplayer-upplevelse och att du kan interagera med dina besättningsmedlemmar och planera. Och det funkar ju såklart mycket bättre med folk du känner än folk du inte känner och du kanske inte ens pratar samma språk som. Så det är en stor faktor i hur kul du kommer att tycka Sea of Thieves är. Personligen så känner jag att Sea of Thieves är ett bra spel, men det är synd att det saknar en så stor del för att kännas som en helt komplett spelupplevelse. Som jag sa förut, här finns potential att faktiskt ha det bästa piratspelet eller piratsimulatorn ever. Men det kan inte hänga så mycket på vem du spelar det med. Man måste kunna uppleva spel ensam, tycker jag, och är de multiplayer-spel så måste du gå och spela dem i princip vem som helst. Det är kul att spela tillsammans med goda vänner, men annars om du är ensam så kanske prislappen inte känns helt berättigad. Jag hoppas verkligen på uppdateringar och DLC som kan göra det här spelet att det går från bra till fantastiskt. Den charmiga lilla rosa bollen Kirby är tillbaka och han gör intåg på Nintendo Switch. Och vilket intåg det är sen då i Kirby Star Allies. Kirby, som är en charmig liten Nintendo-figur, har den här förmågan att han kan suga i sig fiender och sen spotta ut dem som vapen eller till och med ta över deras egenskaper. Men i det här spelet kan han dessutom signa upp lite kompisar som hjälper honom på vägen, och det gör att du kan göra specialkombos eller lösa vissa delar av spelet som du inte kan lösa helt ensam, och det är både kul och påhittigt. I vanlig Nintendo-anda så är det här ett extremt välpolerat och välpresenterat spel. Det är roligt, det är enkelt och det är direkt spelbart, vilket är en enorm kvalitet, tycker jag, i spel generellt. Det är ett plattformsspel för de lite yngre, ska jag erkänna, eller kanske för de som inte har så mycket erfarenhet, som är till exempel nybörjarspelare. Spelet känns varierat och fantasifullt och man vill faktiskt spela vidare för att se vad nästa bana kan ge eller vad nästa uppdrag skulle kunna vara. Kirby dessutom lär sig ju fler element som han kan ta över, både is och vatten och vind och sten och etc. Och får också nya kompanjoner, så det finns ett incitament att fortsätta på äventyret. På minussidan så är spelet lätt, kanske lite för lätt. Hardcore gamers och ja, mer vana gamers kommer inte kanske känna sig så utmanade som de vill göra för priset. Samtidigt så är det också så att spelet gör inte heller svårare för dig genom att du kan få upp till 3 backup-partners som är datorstyrda och hjälper dig på vägen. Dessutom så tycker jag det är lite synd att spelet inte tar vara på att den här utforskningen, jag gillar att utforska banor och hitta liksom gömda extra grejer, och det är nästan aldrig det, utan det är what you see is what you get, och det kan jag sakna, det gör ju Rayman väldigt väldigt bra. Men som sagt, det är ett lite enklare spel. Så min totala åsikt om det här är att jag har haft väldigt kul, jag tycker det är snällt, jag tycker det är charmigt, och jag tycker det är perfekt att köra på några regniga dagar under påsklovet, eller snöiga, det kan det ju också bli. Med tanke på hur saker och ting går. Då kan man spela hela familjen eller bara spela med de yngre eller nybörjarna. Så att det blir ändå en varm rekommendation. Ett snabbspeltips som nu är 10 år gammalt, kan du fatta det? 10 år, ja. Är jag återutger Burnout Paradise i Remastered Mode. Och det betyder att du som har PlayStation 4 Pro eller Xbox One X kan få 4K, 60 frames per sekund, och jag tror inte det innehåller HDR faktiskt. Jag kommer inte ihåg, ärligt talat. Nu är det så här att det syns på spelet att det har ett decennium på nacken, men upplösningen är bättre och flowet är bara så himla skönt. Verkligen. Att bränna loss i Paradise City och alla suburbs och allting runt omkring och racea, det är verkligen tillfredsställande. Och det är en ganska liten prislapp, så för dig som har spelat gamla Burnout och gillar det, så är det väl värt en uppgradering. Och har du inte spelat Burnout, så är det inte alls dumt att köra på denna generations konsoler. Fast vi alla vet att det bästa Burnout-spelet är Burnout. Tryckta. Yes, 3. Bra.
Wow. Jag ska ihop. Det är faktiskt det bästa. Så EA, nästa gång vill vi se Burnout Takedown. Påsklovet är ju en fantastisk tid. Nu har ju inte alla påsklov, men vi har ju några dagar då vi faktiskt kan ta det lite lugnt och softa. Och då är det perfekt att göra det med en bra film. Så jag kommer faktiskt ge er flera filmtips. Jag vill börja med filmen vi såg idag, Ready Player One, som var skitbra och rolig och underhållande. Verkligen ett kärleksbrev till gamers och filmfantaster. Och ni kan gå in och läsa Henriks recension av filmen, för jag tror att vi tycker ganska lika om den, eller hur? Ja. Så, jo. Jo, det gör vi, ja, eller hur? Ja, du tycker som jag om den. Precis, nu tycker jag som jag. Bra, bra. På tal om Burnout, så ja, ni som ser filmen kommer kanske känna igen en del av Burnout, särskilt i början av filmen, för jag är ganska säker på att lite av inspirationen kommer just därifrån. Men om ni inte vill gå på bio utan vill hyra någonting, eller till och med ännu bättre köpa något bra till samlingen, så är filmen Loving Vincent ett jättehett tips. Den här filmen är verkligen ett animerat mästerverk, och den berättar en slags detektivhistoria, skulle man kunna säga, om tiden kring Vincent van Goghs död, eller van Gogh som han heter fick jag lära mig i Amsterdam, van Gogh. Den är målad, alltså filmen är målad precis i samma stil som van Goghs tavlor, och det är något jag har faktiskt aldrig sett något liknande, och jag var sjukt imponerad. Det är dock inte en film för barn, fast den är animerad, konstigt nog. Så för vuxna som vill se någonting bra, spännande och välgjort, så är Loving Vincent ett utmärkt val. För sci-fi-fantasten så måste jag rekommendera 4K-utgåvan av Blade Runner 2049. Det är en film som är riktigt, riktigt snygg. Denis Villeneuve är ju en one-of-a-kind regissör. Jag tycker han är en av de mest spännande regissörerna nu efter Christopher Nolan och den här nya generationen som kommer. Och den är fotad av Roger Deakins, som också är en av mina favoritfotografer. Och han har vunnit en Oscar nu, 15:e nomineringen. Han är den mest nominerade fotografen som aldrig har vunnit en Oscar. Och han var väl värd en Oscar för den här, för den är vansinnigt snygg. Det är en djup film, det är en väldigt lång film. Den kan uppfattas som lite flummig, och slutet är kanske inte allas kopp te. Men det är ändå en väldigt sevärd film. Varför inte göra det till en double feature och se först Blade Runner The Final Cut? Heter det? The Final Cut heter den, precis. Final. Ja, exakt, den andra finns inte ens kvar. Nej, precis. Sen toppa av med 2049. Man kan ju bli lite trött på alla superhjältefilmer som går hela tiden, all the time, och slår alla rekord. Men uppenbarligen finns det ju någonting som är bra med dem, för att nu efter Black Panther så kommer Infinity War och Marvels oändliga antal superhjältefilmer. Men från konkurrenten DC, där har det varit lite mer uppförsbacke. De har ju haft fantastisk framgång med Wonder Woman. Kanske inte lika stor framgång med Batman vs. Superman. Men en film som faktiskt var över förväntan efter att ha hört all kritik är ju Justice League på Ultra HD. Det här är inte en briljant film, men det var faktiskt en väldigt underhållande film. Och den såg väldigt bra ut, och den lät väldigt, väldigt bra med Dolby Atmos-spåret som den har. Så att vill du se någonting som är underhållande och inte allt för spårsmält, så är Justice League på Ultra HD ett riktigt bra val. Och har du inte Ultra HD, eller tänker att jag vet inte vad jag ska önska mig av Påskharen, så har Påskharen faktiskt lämnat av 3 stycken exemplar. Det är Warner Brothers Påskharen, ska jag säga. På Blu-ray i 3D som du kan vinna som kollar. Det vi vill att du gör är som vanligt att likea, prenumerera och skriva vilken som är din superhjälte och varför. Tävlingen är öppen i 2 veckor, och om 2 veckor så kommer vi att presentera vinnarna. Det var allt som vi hade för den här gången. Nu önskar vi alla en riktigt glad påsk och hoppas att ni får god mat och trevliga påskägg, och också tid att återhämta er. Glöm inte det, att livet handlar också om att ha roligt, och det är det som vi försöker att sprida inspiration om här. Vi själva kommer att ta ett break nästa vecka, men vi har ett påskägg till er, en liten överraskning. Vad det blir, det tänker inte jag berätta, utan nu får ni logga in och kolla, prenumerera och tryck på den lilla klockan, så får ni veta det först av alla. Till nästa gång så säger jag ha det bra, och vi syns snart.